Kör det. Välkomna tillbaka med Vilken kontaktklubb. Utan med GTA Online. Idag så ska vi in i vårt klubbhus. Alltså sektionerna bara glider in för motorcyklar. Det är skitnice att alla så här kan ta sina motorcyklar in. Så att de blir så här gemensamt istället för typ så här ett vanligt garage. Där är det ju bara typ så här den som äger som kan ha det. Det är asnice när de bara kan komma in och bara hänga och gå och lämna hur de vill liksom. Det är asbra, det gillar jag. Och det vi ska idag är att vi ska gå och släppa in vem som än håller på att plinga på dörren. Hello, housekeeping. Inte Julius, han gillar vi inte. Men Sebbe och Victor och Julius håller på att döda, så att han är inte jättenöjd liksom. Jäklar vad snabbt, snabbt din jäkla så här. Det ser ut som, vad heter han, Tom Cruise. Tom Cruise på något såhär filminspelning. Vi ska köra Clubhouse Contract idag. Det är någonting som jag inte är helt säker på vad det är för något, men det är någonting som vi ska testa. Så att där har vi det. Lätta förklaringen. Jailbreak är bra, skrev Sweewolf. Det är alltså Clubhouse Contract. Det finns en vägg, här är väggen. Det är hit man går. Och då kollar man Clubhouse Contracts. Och här har vi Weapon of Choice, Wanted. Vi har Cracked och Jailbreak. Okej. Clubhouse Contracts completed 0. Men vi har tjänat 6000 på det. Fråga mig inte hur. MC kills 1900, 75 melee kills bästa. Favorite Formation, Open, Classic Rock, Razor Punk. Okej. Bra grejer, Jailbreak and Freedom Fighters and Liberty Prisoners of the State. Jailbreak som att sno en buss, det låter kul, kör den där. Jag är inte helt säker på att leverera. Okej, okay, så vi ska hijack the prison bus och leverera. Vi testar, det är fett galet. Det är osäkert om vi kommer klara, för vi har en snubbe som åker runt i Tidra och på mucka. Och han satt innan i en tank liksom, så att han har kul grejer på gång. Vi tar oss bort mot cykel, för vi ska snabba dit. Åh nej, jag kan hoppa på, jag såg inte. Då måste, för vi ska snabba dit så måste vi skynda oss alltså. Så ska komma ikapp en buss liksom. Gud vilken fin morgon. Är det någon som är med skjuts så kan plocka upp någon alltså. Det var någon där bak som, oh my god, vi fick inte prisa det. Muffa har bjudit in det till att byta på Steam. Vilket gott. Var någon där inne som började skjuts eller okej? Okay? Ja, jag tror jag hoppar på någon. Vart är bussen? Ja, den är uppe på Bahamas. Ah, här kom snubben, Sebbe, han som började skjuts. Är Sebbe med gänget? Vet inte. Ja, vi ringer. Cool. Okej, så vi ska alltså värsta sno värsta bussen på riktigt och få dem till frihet. 29 minuter har vi på oss. Jäklar. Och vi har en machete. Oh, shit. Vi ska upp till Bahamas alltså. Då kör vi. Vem var det? Oh, det var en riktig spelare. Jag trodde det var en NPC alltså. Jag var redo att bara veva. Jag försökte till och med. Så var en riktig spelare. Det var en tur att jag inte langade vever alltså. Det var riktigt tur. Okej, vi ska gasa på det. Akta bilen. Så hela vägen till Bahamas alltså. Och sen plocka upp en buss. Ja, det blir spännande. Men kul grej. Åh, här. Åh, han blev vevad. Hårt alltså. Det är inte här, det. Åh, bilen blev vevad. Jag tittade. Nej, jag tryckte på CSLFX. Vad jobbigt. Alla klappar inte sådär alltså. Vi har Viggeman och Dahlgren där framme som sitter och glider. Okej, vi kan ta snabb väg. Så bara kör vi igenom. Tjena Viggeman. Hej på dig. Man försöker veva något. Det är så man säger hej till folk, man vevar dem. Jag lovar. Vi tar snabb vägen, så tar vi tunnorna framme. Jag tror det blir bra. Det var kul också, någon som skrev innan i chatten. De bara, jag har en tröja som från din webbshop. Jag bara, vad roligt, vad skikt det. Han sa att han var nöjd med det, så det var fett nice. Så kommer en snabb fram där. Finns som sagt en länk i beskrivningen. Man kan kolla in. Han har en webbshop med tröjor, mobilskal, musmattor, allt man vill. Hans motorcykel snabbt. Vi har Formation! Ja, vi rider Formation! Men det finns en länk i beskrivningen, hörni. Gud vad vi kör snabbt alltså. Nej. Ta det lugnt och försiktigt. Wow, jäklar! Det är bara att flyga på. Vi fick polis. Vi får att det är fängelsebussarna. Okej. Okay. Ja, men varför fick vi polisen liksom? Kan vi på riktigt överleva det här? Så är det typ bäst i världen. Vi har inte ramlat ner än. Oh my god! Nej! På slutet! We got hell is waiting. Now get them fast. Jäklar. All players in the session, hoppa på Sebbe! Sebbe! Polon! Han kanske inte kan hoppa på, jag tror inte jag kan hoppa på längre när vi håller på med bussen, det är det. Help the prisoner to escape helicopters. Okej, så helikopter som fängelsemedlemmarna ska in i alltså. Kan vi styra upp det såhär? Veva den här bilen, säg hej. Hallå Bobcat! Okej, de blev vevad bra. Har vi en AP-pistol eller machine-pistol bra? Så bussen är borta på Mochiliad-hållet alltså. Jäklar, bussen åt helt fel håll. Vi får gasa på. Vart ska vi? Vi ska följa alla gula prickar. Vänta, polisen framme. Måste undvika dem. Vi ska följa alla. Alltså vi kör lite åt fel håll, men det funkar. Jag tror det funkar. Vi försöker komma ikapp dem här.
Vi har ju 3 stjärnor efter oss. Det hade inte varit en dum idé dock att... Att, och jäkla vilken cool motorkanal det är. Och skitcool den här långa, vad heter den? Shutsu Hakamoshimako med extended. Det hade varit nice att byta ut vår motorcykel mot Shotaro, tror jag. Jag tror inte att den är dum idé. Jag tror inte ifall den är sprängd eller varför inte tog den. Tog ju svårt motorcykel nu, men det var så jävla långa raksträckor vi åkte på, alltså. Vänta, har vi... Okej, jag tror alla våra motorcyklar är intakta, alltså. Så det är nice i alla fall. Vi får hoppa av sen när vi får chansen, så ska jag hoppa av och såhär... Lämna tillbaka så. Ja, nej, snubben blev vaken för polisen, stackar. Vi skjuter den här trucken bara för att orsaka lite kaos i trafiken. Sånt som man aldrig gillar. Jäklar, kolla, vi stoppade polisbilen. Vilken grym. Jag tror för att hamna i en egen lobby. Håll inte allt och enter. Eller håll inne, nej, håll inte allt och enter. Håll inne. Alltså, när man startar spelet. Det är värsta tipset ju, på riktigt. En egen open lobby som inte är så här privat dock. Det är avskrivet i så fall. Vi har en snubbe uppe som har sagt att Julius, han håller på att skjuta alla hela tiden. Bort med polisen också. Och där är en attackhelikopter, coolt. Oh my god. När som? Shit, coolt. Bug. Alltså inne online. Gud vad konstigt. För allt och inte. Det är det man brukar göra för att sätta spelet i fullskärm. Gud vad skumt, jag hade ingen aning, alltså. Jag tror de kommer patcha det, alltså. Det låter lite busigt. Speciellt med tanke på GTA, när man kan här, sälja saker så får man ju... Ja, nej, känner på det. Så får man ju... Måste ju det tabbar in och ut så buggar spelet. Aha, det, ja, men det är det som jag tänker, för man gör det allt inte så... Så tabbar man in i spelet liksom, eller så här, gör fullskärm. Alla andra typ laggar ut, va? Wee, boys, alltså, jävla roll. Det är nice. Okej, men då fattar jag, det funkar. Kanske är svårt för dem att patcha det, jag vet inte. Låter som en så här, alltså inte spelet, det är mer snarare Windows liksom. För det är en Windows feature. Ja. Tror det, Tobbe. Galet, där har vi ett tips i alla fall. Men det är ju nice att man ska sälja saker i GTA. Man får ju mer pengar när man säljer i lobbys med fler spelare också. Nackdelar, fördelar, åh jäklar, jag tror att jag är stolt. Kom igen, mörda polisbilen, där står ju en sån armétryck. Alltså jag försöker komma ikapp den här bussen, det går inte jättebra, alltså. Vi kämpar på, vi har många bra bilar bakom oss, alltså. Och den här som är så, åh, han är på bredvid. Alltså kolla, vi bara sparkar ut. Kolla pizzamannen, kolla rädda kom in och vi kommer där då. Kolla, pizzan. Kul att ha varit med den här bilen att ha då. Fett taskigt dock, men kul. Träffade du den här bilen? Ja, det gjorde du, va? Det gjorde vi minsann. Okej, dra på en AP-pistol eller någonting framme så kör vi. AP-pistol, när som, där. Okej, här är fängelsebussen. Vi hjälper till, vi skjuter poliserna och får bort dem. Det är Swio som kör, alltså, så att det är nice, vi har en bra förare. Jag tror förare är väldigt viktigt och sen se till att den håller sig i liv, alltså inte tappa för mycket HP i bussen. Här kommer bilar, bort med dem. Hej då poliserna. Jag tror det här kan gå, alltså. Det känns bra, vi har ju armébil på väg in. Poliserna där som flugor. Hold formation. Jag tror det här kan gå bra, men polis är framme dock. Polisen ligger upp på det, stackad. Det är inte Oden binne, den får vaktas för. Det kanske är svårt att spränga den, ja. Så inte någon annan åker ut för det. Och så C3 uppe med en attackhelikopter liksom. Gud vad många fängelsemedlemmar. Det är många fångar som helst här inne. Åh jäklar, det där känns som en dum idé. Det är nice att han puttar på för lite extra fart. Men det kan ju bara sluta med att Swio får åka rakt ner i vattnet. Alltså på riktigt enda utväg jag ser. Jag ser inte ett annat sätt att det här kan sluta på bra. Alltså det finns ingen chans att det kan sluta på bra sätt. Åh jäklar. Det bästa vore ifall kromtrucken där framme sidan skulle åka fram och åka med sin sergeant framför istället och så här knuffa bort bilar. Tänkte Swio få åka ner. Typ som man gjorde där, alltså. Sidan knuffa bort bilar istället. Vi ligger illa till, va. Det, vi får inte åka ner med vattnet där med Swio. Jag kan inte blocka jättemycket med motorcykeln direkt, men... Har du några poliser här? Det är lugnt. Jag tror inte poliser. Är det någon som är på väg flundis, alldeles upp, annars är det lugnt, utan inte sett mycket fin spelare på väg in. Okej. Okay. Nice, that. Nice. Då kör vi. Let's go. Vi har en bit kvar. Vi har en bit kvar att köra. Vi ser rätt lugnt, och sen Schultzrum upp också en attackhelikopter, alltså. Det är bra grejer. Filip är jättebra också. Så kan vi kanske attacka. Det är lugnt. Nej, det är ingen fara.
Åh, jäkla polis här framme. Det var en polis här framme. Han blev man. Åh, här är det till. Alltså, det spränger och grejer, hörni. Formation activate. Åh, nice. Vi glider i formation. Jag och pizzan. Nice, men det där. Health bonus activated. Det händer grejer. Här är en till polisbil. Gud, vad jag börjar spåna polisen nu, alltså. Vad skönt att de inte kom när de satt fast med bussen. Riktigt nice. Åh, nej. De dog. Stackarna pizzan klarar. Vad hände där, då? Åh, nej. Han sitter i ett jetplan. Alltså, jag orkar inte göra det på riktigt. Snubben som satt i en tank innan. Akta Lee. Snubben fegar ju. Han satt i en tank innan. Man bara, wow, vi dödade med tanken. Vad tror ni han gör då? Han hoppar in i passive mode. Vi skjuter ner honom nu. Kommer det träffa bra där? Hoppar säkert in i passive så fort han dör. Alltså den här snubben på riktigt, det finns inte mycket värre. GTA, nej, vi gjorde det, 43 000. Nice. Vi gjorde det. 43 papp, det är bra betalt alltså. Grejen, hade vi tagit bussen från andra hållet hade det gått mycket snabbare. Nu tog vi först omvägen med bussen, men den körde så här snabbt också. Nice. Party at the club, because you're getting paid. Vi ställer oss här uppe på nice pizza. Bra ju, han dog. Bra grejer, nu ska vi bara snipa honom lite till här då. Han kommer säkert upp i en passive mode vilken sekund som sätter snubben. Vart är han någonstans, där han. Nice, vi fick det alla också, det känns bra. Det tror, alltså det finns ingen värre än folk som upp i en passive mode. Tråkigt så fint alltså. Nice jobbat hörni. Det här var grymt, det var kul uppdrag faktiskt. Det är lite kul uppdrag. Och så finns det en massa andra, det var ett av dem. Det finns ju typ många olika sorters uppdrag som helst. Så det är skitkul. Håller han på, ska han fortsätta mycket alltså. Vart är han någonstans? Vart har vi dem? Han står där ute i bussen någonstans och håller på att leva livet alltså. Han bara, well, better luck next time. Man bara, du ska skjuta folk i en fängelsebuss med ett jätteplan. Jag förstår inte på dem. Nej, det är grejer. Kan vi stunta lite här med vår coola batti? Jag tycker ändå den här batten funkar i orange färg alltså. Det funkar, det ser ett åker vi åker in på flygfältet. Jag vet inte för man kan, man borde ju kunna. Ja, det kan bli utan problem. Hoppa in här då. Oh, formation activated, alltså hoppa in från andra sidan. Jag har aldrig gjort det tror jag inte, men motorcykel. Klart det går liksom. Alltså det borde egentligen inte vara mycket svårare än att göra typ sådär då. Åh, jäklar! Åh, nej! Motorcykel på oss! Hur såg det där ut alltså? Det ser helt galet ut. Nej, det är Julius, jag snubbe, framme. Vi gör så här, ifall jag muckar så har vi ett stickerbomb på dig. Och en till. Sådär. Så att skjuta oss helst inte, Julius. Då är du död. Alltså han bara försöker mangla, det var jag. Julius! Hopp! Alltså stackars. Stackars Schulström, han är typ den snällaste att spela någonsin, Schulström. Han bara glider runt, han säger ingenting. Han bara dödar folk som dödar oss. Och bara är typ världens coolaste snubbe. Och sen så dog han nu. Utan att ha gjort något fel. Känns fett trist alltså. Känns fett trist stackar. Bara rensa här framme lite. Vad händer där? Åh, oh, jäklar, flygande varatrycket. Det är coolt. Men då nice, vi får testa de andra uppdragen. Köp lite mer motorcyklar, vi kollar in också vår fabrik sen hur det går för den. Så har vi en bra plan här nu. Åh, jäklar. Nej, flög det ner. Nej, det klarar sig på bro. Hur kör man det? Tack så jättemycket för att ha sett. Glöm inte att lämna en like lite om det. Så syns jag snart. GTA. Ha like.